Det är liksom drivet, målen, det är önskan om att få ett, liksom ett bra liv. Vissa kanske inte känner det just då, men man har ju märkt senare tid när de väl ska flytta att nu har jag lämnat något frö här hos den här ungdomen. När mitt liv var som värst, när jag verkligen hade nått botten i mitt liv, jag hade en attityd som visade för omvärlden att jag inte brydde mig, att jag var väldigt arg, jag var aggressiv, jag var väldigt hård som person, för jag var rädd för att visa mina riktiga känslor. Men egentligen, innerst inne, så var jag väldigt ledsen. Jag var besviken på mig själv och jag var förvirrad. Jag ville inte leva samma liv som jag gjorde innan. Jag ville bli bättre, jag ville ha en utbildning, jag ville ha jobb, jag ville få en bra framtid. Vi möter all typ av problematik. Och vi vågar göra det liksom. Och det för mig är liksom att vi ger alla en chans. Förutom att vi har fått ett kvitto från ungdomarna när vi har gjort ett bra jobb, så har vi ju även fått det från socialtjänsten. Och det har ju varit liksom att vi är väldigt flexibla. Vi är lätta att få tag på. Och vi har ett gott samarbete liksom, att vi hela tiden informerar socialtjänsten om när saker och ting sker för att det ska bli så bra som möjligt för ungdomen. Vi ska liksom verkligen hjälpa dem ut i det vuxna livet. Jag vill ha ett bättre liv, jag vill inte vara bland massa droger, bland massa våld. Jag vill inte behöva vara med om att vänner går bort på grund av kriminalitet. Jag vill själv inte riskera att gå bort. Liksom, jag förstod någonstans att det här livet, det enda det kan ge mig, det är antingen att jag dör eller att jag hamnar i fängelse. Alltså, jag har liksom lärt mig hur man bor ensam, hur man tar hand om en lägenhet, hur man tar hand om sig själv när man bor ensam. Men jag har lärt mig att bli helt självständig, självgående. Man blir stolt över sig själv när man väl har insett att shit, jag kan. Jag är lika duktig som alla andra egentligen. Och jag är värd att ha ett bra liv. Jag spelar roll. Idag pluggar jag och det går väldigt bra. Jag tror att anledningen till att det går så bra är för att jag har ett mål. Mitt mål är att bli mäklare. Och jag vet vad som krävs för att komma dit. Man måste nästan ha ett mål för att kunna ha motivation när det kommer till skolan. Eller alltså i alla fall när det kommer till sådana som varit i min situation. Om man vet vad som krävs för att man ska komma till sitt mål, då är det bara att göra det. Men om man inte har ett mål så är det svårt att se. Då får man ingen motivation. Man fattar inte varför man ska plugga när man inte har någonting att plugga till. Det är inte många som kan tro att jag har haft det struligt innan när de träffar mig nu. De har bara inte en chans. För det, man ser det inte på mig. Men det kan gå bättre liksom för alla. Hur djupt in i skiten man än är eller en sitter. Det finns en väg ut.